Og ikke noe problem, det mange som står igjen her, men nå setter han ut. Det har i hvert fall Petter Leire som får seg til å bare ikke låte han ut av hvordan han er rett etter lenge. Ja, det en flere som ikke har fått til å gjøre seg fem på. Han tager en fin, ikke bra. Ja, det litt mer fint. Skuffelse litt lenger bak. Vi får lage første rulling, og han forsvinner nesten inn til Major. Det Kjell Borten Sørholm, det en trøst. Thank you.
disse to konkurrerer også i RX2, det sa gutta her. Helt sikkert. Ja, må jo gå ut der. Du ser det, Ove. Vi säger ingenting för att se här, Ove. Nej, det har vi lärt idag. Jag får se en tent och sen så att flytta sig ombord. Och resten står igen här bak till kameran där. Ja, men är inte det här lite av tjusningen med bilkross? Att man vet ingenting för att man är framme.
kan gå fram i dansen in på nu. Ja, nu på tre av alla träningen på det. Ja. Du är han tillbaka. Jag vet inte. Ja, vi begynner å nærme oss slutten av tre ganger i Norge. Marius Kalstad, Gardermoen med slutt. Fire beider med 60, 2013 og 80, 2008, altså to drapper. Det oppi! Og vi kjører og kjører på Ørstebøk, og så kommer jeg ut. Og vi oppi og går oppi tett, og får med seg... Ja, får du kjøre på den. Jeg har ikke noe ødegård på Ørstebøk.
er mye også veldig, veldig tett ut da. Og det Martin Martinsen, det Kristian som her, og Østløsyke nå. Det Grinder også med. Det Martin Martinsen, det kommer i følgen her i ordsporet. Kristian nå, nå. Høringene kommer ut her nå, Danmark-Fjallet ut her. Lederen får med seg Grinder fra Gutehold. Og så Gustav oppe som satt fort av oss nå. Gustav oppe og satt ut her. Her kommer på utsiden av Gutehold, men det for langt ut, dere. Og sitter på inn i kanten, Jørn Grinder trykker på. Og jeg går opp på tverden, det ser bare pang i dekkene. Og da flyger han til verdens vei, Gjørn. Nå det finale på Nordmarken! Nei, ser vi Gustav ut her, spiller han og ut. Det Martin Martin, som der går litt til nå. Har vi blått det samme. Og vi ser hvordan det er Fittgrima nå. Her er Grinder i føringen nå. Martin Martin går ut fra oss her til 10 og 10 måtte seg på golfen ned nå. Det Grinder som har føringen nå. Ja, nå skal vi se til Grinder her med. Så de har jo flyttet på den her dekstraden her, så det blir litt ekstra annet svårere, gjør det. Nå kan de åka på båda sider. Gute Holt nesten løp på två hjul. Ja, da har vi en mer her nå. Her er Grinder som fører han fortsatt. Nå har Jordfjord Hagen og Oskestad. Hagen på Martin Martin. Grinder holdt på fjerde nå. Og et haus med Sjøkland. Gustav har brutt på trensvelden bak i feltet i stad. Og det fremte ny passering med Jørn Grinder i føringen. Ja, Jørn hadde fått ihop 24 poeng hadde han fått, ja. Men han var ju farlig. Men nu kommer han på innekant den här gången. Han tog ut den förra gången, men Lindro är lite snabbare. Så det är smart val är det. Men det är fortfarande Jørn Grinder. Kan han hålla hela vägen? Men det kommer också ett avslut att gå på sidan då. Och så går Grinder bara jag tar till den. Och så går det inte på den. Det opp mot grunnen der, nesten opp mot grunnen, og presser oss. Det Lars Ostersson som kommer helt ned på syn. Og nå blir det spennende, nå skal vi se da. Kan Ostersson holde under? For grunnen så glir ut litt grann, men han tetter igjen. Oi, oi, oi. Fast det nesten som kommer fram der. Men vi holder til en passe mye bra kjøring etter her. Nei, det var siste runden da, Ostersson da. Så har kontroll på etter her, og trykker litt på tøyne. Nei. Det Lars Ostersson. Så har Ostersson litt på finalen. Og ikke var gitt om det kom med til finalen. Lars Ostersson tar den foran Bjørn Grinder. Martin Martin sitt på sterk rett og skuter opp på de her og der i fire vi får i mål i dagens D-finale. Ja, og da er det så...
Enligt Ove, där kommer de! Ah, har vi presentalet här i starten där då. Här Lindepel och Matsen Bo för åter och åt oss. Och här då ser vi gängen ner där. Och där är den presen som bara kvinnade på oss. Och så har vi där. Där är kvinnade på vatten. Matsen på dem. Här har vi inte på Matsen Bo i. Ja, men de sitter på en på ytter. Och här även så var det en presen där. Och det är bra att ha det. Matsen Bo på fjärpa så tror jag att lysa botten. Absolut kan det vara det. Det kan leda långt kan det göra. Gustav Lindefjäll glider ut lite grann och då får han smaka lite grann på vet Jakobsen såret här. Men du, nej, även Frösholm ska han ta sig till final här på hemmabana. Ja, det har han nu lett en och han mår allt på denna runden. Där Lindefjäll som är bra på dem då som Jakob är nog prösat på en tredje av Matsen Bo på fjärde. Och vi har bra på det som har tuffat. Lindefjäll har lite ännu en tredje. Och Lindefjäll har lite Lindefjäll. Och Lindefjäll har lite Lindefjäll. Och Lindefjäll har lite Lindefjäll. Och Lindefjäll lägger sig på dem även. Där Lindefjäll som ligger borta. Ja, nu ska vi se då. Är det så att Jonas Stolset Jakobsen en av Kåhågland ska ta en seger till och bli dubbelvinnare och komma till A-finalen. Ja, det ska bli tufft. Det ska bli tufft. Går det ut och går ut och på denna runda. Då man har inte nåt. Ska vi gå på det här runda. Och vi ska gå ut och gå ut och gå ut. Det är inte nåt. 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 Det är det ser så ut då, det blir lite fjället där här. Har vi krossat i pil om vi har med lite fjäll drar i landet här då. Lyftar vi med lite fjäll. Det kommer igen att skjuta då. Vi har med en riktigt rolig med för en av dagens spelfinal. Och vidare bra final. Gustav och lite fjäll. Inför av Jonathan Sjöfors på trea i tre så hållt i fjärde bort Batsbo. Femte sett för roll. Och i fortsätter då Borten Hille Rosseland. Ja, vi kan ju säga så här då. Hade vi haft en final med bara sex stycken då hade Gustav Lindefjäll varit där. För han var ju valsexa med sina 29 på. Och Fredrik Ureif! Hej, jag tar mig med av finalen. Och det här Leiros och han är jättestart här då, Petter Leiros. Jättestart på den Brittersson. Kommer det andra kommer lite fjäll på där. Lite fjäll på Brittersson. Och det här fjäll har vi tre som går ut i. Och så har vi en Petter Leiros som går i forma. Och har med sig Brittersson. Och nu vill man komma ut i tre. Och tre andra går till andra. Och det här är lite fjäll på förra. Kanonstart här och Brynteson hängde på. Det blir spännande om sig. Och det är så att Brynteson ligger på Stenor på Leiros. Men det är så att Gustav Lindefjäll, han har gjort det han sa. Och nu jagar han nummer tre. Det är ju Gustav Lindefjäll. Det är nästan som att skriva på den på den Brynteson. Brynteson på Oh, yeah.
så fram, men det bare Robin Bakkanes som kan lure Leiror nå. Denne gangen tror jeg Leiror holder inn denne gangen her. Det bare et par hundre meter igjen av denne landsfinal 2017. Og det Petter Leiror. Går du så borti der? Så borti der, Petter! Så borti! Og han dreier den her døren inn, Petter Leiror! For det er en fint på tre av gutten, Littegjør, fjerde går til Eivik, sjette går til Vasse. Åh, det gjør det ikke, det tror jeg Jakke Beiner ikke tog for ham. Så visst det var, det er ikke jeg så avgjør, men det hoppas vi sitter i Jakke nå. Det ble Petter Leiror, og vi hadde fyrverker på over her. Det er fyrverker i banden som fyrer opp her, fyrer som musikk. Og vi har, du skal opp på den tyve. Vi har seieren, en seieren, men skal du ta ham om en gang. Petter Leiror, etter to av finalen mislykka, tar dette nå i 2017. Vandresvinden tar det. Og jeg har fast overført med Robin Bakkanes. Endelig! Å, vi bader! Det var moro! Petter, jättegrattis! Du hopper inn i bilen, vi skal opp til den slengen der oppe! Å, kom her nu!